Ja, det är nog någon som har ritat på där. En kod. Mm. Är vi där? På som är här. Japp. Och vart ska vi? Någonstans där. Hopp. Okej. Okay. Vi börjar där. Vi har absolut ingen aning om vad vi ska. Det är skitbra. Ja, då kör vi på det. Ja. Ja. Livia, Lotten, vinka. Du också. Okej. Varför är det skitkul? Lite läskigt så här. Lite fräckt så här. Läskigt, Mulle, titta hit. Tja! Vad tycker du om Rimis? Ja, det är hur bra som helst. Man får ju liksom, det är som grått knuppring fast utan att det är så här ledigt och äckligt. Man har utsikt istället. Det är lite så här skräckläskigt, för man känner att när som helst kan man ju trilla. Man kände sig som en pirat när man stod där uppe. Ja, liksom. Wow. Då var det liksom Jack Sparrow. Skithäftigt. Ja. Ja, det är fantastiskt att bygga alltså. Det är klart alltså. Det är... Dra hit folk alltså. Mm. Om du ska beskriva Nimis med tre ord. Jag ska säga, det är originellt. Det är roligt att klättra i. Det är säkert turistattraktion. Ja, jag tycker att det är väldigt högt, farligt och blåsigt. Precis som det ska vara. Det är helt rätt.